Tjena, Seki på Deluxe Musik här. Idag har jag med mig MXRs nya Rockman X100. Om man nu vill kalla den ny. Pedalen är ny, men den är baserad på en gammal Rockman X100 hörlurförstärkare från 1982. Originalet skapades av Tom Scholz som spelar gitarr i Boston. Och de har på senare år kommit att bli väldigt eftertraktade på andrahandsmarknaden på grund av de ikoniska ljuden som finns i den. Och precis som på originalet så har vi de 4 olika Dist, Edge, Clean 1 och Clean 2. Vi har chorus, vi har volym, slider och input gain. Enda skillnaden är att den här har ett eko som är som ett delay blandat med reverb. Och några av de grejerna som verkligen sticker ut i den här är den hemliga kompressorn. Där om man kollar i manualen så står det till och med redacted på inställningarna. Så man vet inte riktigt hur de har gjort. Och även legendariska choruset. Och som jag förstår det så har MXR tryckt in båda de två i den här. Och den här releasen gör mig personligen väldigt, väldigt glad. För att det här är min ena Rockman. Jag har alltid älskat det ljudet. Och om ni har hört någonting som har varit 80-tals cleans på våran kanal förut, då är det Rockman eller en capture av en Rockman. Men jag har till och med tjatat på våran kontakt hos våran MXR-leverantör att Dunlop, ni sitter ju på rättigheterna. Gör en pedal. Nu har det äntligen skett. Nu spanar vi in pedalen. Här är min rena signal utan pedalen. Kör jag bara DI. Slår vi på den. Om vi kollar lite snabbt på pedalen så har vi självklart en av- och på-knapp. Vi har en mode switch som hoppar mellan de 4 olika lägena. Det kan man även kontrollera med en extern foot switch-pedal. Sen har vi utvolym, input gain. Input gainen kommer att påverka hur kompressorn agerar. Och sen har vi givetvis chorus. Och sist men inte minst så har vi en gömd inställning på insidan som switchar mellan mono eller stereo. Och som ni ser så finns bara ett output jack, men frukta ej för det är en TRS-kontakt. Så du får stereo där. Och om vi då återigen stänger av för att se stora skillnaden så låter det så här. Om vi börjar med Clean 2. Det skulle jag säga är det mest ikoniska Rockman-soundet. Och det kan man höra på till exempel Def Leppards Hysteria. Väldigt typiskt 80-tals cleant. Men det funkar bra på praktiskt taget allt vad gäller 80-tals cleans. Om vi går till Clean 1 så är det ett lite mer fokuserat sound. Det är en kabinettssimulator på. Om man lyssnar på Boston så kommer man känna igen det här ljudet. Och om vi går till Edge, då har vi kommit till lite mer overdrive, clipping hållet. Och just Edge-läget påverkas nog mest av input-gainen. Där karaktären fortfarande är intakt på de andra så går den här lite mer mellan clean edge of breakup till lite mer overdrivet.
Och slutligen har vi dist. Det är enligt mig den ultimata 80-talsdisten. Det var det. Och som ni märker, lika simpel och kul som originalet. Men nu kan man ha den på pedalbordet. Det var allt för mig. Glöm inte gilla, prenumerera och kommentera. Framförallt om du vill se någon annan pedal. Så ses vi i framtiden. Ciao!